En fort, ouais, hein. Vem är det? Är det han? Goddag. Ingen som är fet här, vad jag kan se. Tjej ser jag mig inte själv sånt där. Det är inte bra. Mage, kom ner lite. Du syns ju inte i mörkret där uppe. Fan, vad snygg då. Har du rakat bort fjun nu, Stars? Ja, jag gjorde det bara för att du skulle bli mer upphetsad då, din feta man. Ja. Ska du in nu eller? Ja. Kom nu då. Ja, jag kommer, älskling. Så slipper du batta, menar jag. Ja, precis. Fucking djupig du ser. Orkar jag gå för trapp? Ja, det kan man fråga sig med den vikten du ser ut att ha i magen. Ja. Kan man hjälpa med någon som har en liten... Grön bralla. Nytt krat. Ska vi dokumentera hela det här? Filma det, filma alla fem. Man ska dokumentera sin egen röst och knappa på plats. Tjena, Stefan. Hej, älskling. Ja, det är snyggt. Man lägger på mig. Ja, jo, bara. Ja, vi får gå och visst. Okej. Okay. Okej. Var ska du stå någonstans då? Jag vet inte. Nej, vad ugly. Han är fulaste som finns. Tjockis! Nej, det är minslös! Kom då! Vad vill du, mamma? Nej, jag fick bara komma i vattnet. Titta! Jag vill inte vara här inne. Aglig basen. Yeah.
Thank you.
Oh, yeah.
Thank you.
Quiet.